33 shigunillo, LR 34 hutton, LR 42 shigunillo. En skola hyr en kopiator. Om man under en månad gör X-kopior kan kostnaden K-kronor beräknas med formeln. Jag skriver det. K är lika med 600, det är 0,2 x. Jag kan säga så här att fast kostnaden är 600, sen betalar man 0,2 per styck. Alltså 20 öre per styck. Hur mycket billigare blir varje kopia om man gör 10 000 kopior per månad jämfört med 5 000 kopior per månad? Okej, ska vi titta först då. K, att det är 10 000. Så har vi 600. Att det är 0,2. Multiplicerar med 10 000. Så har vi 600. Att det är med 20 000. En decimal, det blir bara 2 000. Så har vi 2 600 kronor. Om det är 5 000, så har vi 600, där är 0,2, det vill säga 5 000, så har vi 600, där är med, vad blir det? 1 000. Så har vi 1 600 kronor. Ser du? Hur mycket billigare blir varje kopia? Okej, okay. Och då har vi i 10 000, så har vi 2 600. Dividerar med 10 000, därför är det varje kopia. Så har vi 0,10 000. 1, 2, 3, 4, 0,26 är det. Här är det 1 600. Dividerar med 5 000. Våra 5 000. Om vi förlänger det med 2. Så har vi 3 200. Dividerar med 10 000. Och så har vi 1, 2, 3, 4. Blir 0,32. Så om vi räknar den ändå då. 0,32. Subtraherar med 0,26. Här är 0,06 kronor eller 6 öre dyrare. Så det blir billigare per styck om det är 10 000. 6 kronor dyrare då blir det. Nej, 6 öre dyrare om det är bara 5 000. Eller man kan skriva 6 öre billigare om det är 10 000. Om det är 5 000, 6 öre dyrare. Men frågan är hur mycket billigare blir, så det måste vara den här som räknas, inte min första här. Den räknas inte, den här som räknas.